5 minuter kvar. Ja, start. Det är start. Känns väldigt bra. Vilka saker hålla utkik på den här banan. Målet är ju att Johan ska ta sig 24 timmar. Varenda va? Gjorde då 25 varv. Eftersom man inte är med och springer i år så får han starta oss istället. Så ni får springa minst 25 varv. Så får ni kliva av. Formen är bra i alla fall. Jag har fått rest. Oskar, så här, och någonstans har du aldrig sprungit. Det kommer bli så jävla jobbigt för dig. Ja, vi får se. Och springa långsamt. Fan, 25 på första varvet var ju lite onödigt snabbt, eller? Agnarna ska sållas. Första varvet. Sitter du och dricker öl vid floden? Ja. Det är gött. Det är ju söndag, fan. Det är här, det är lagom mycket sport i det. Ja, det är alldeles lagom. Och du har grogg. Ja, exakt. Andra varvet nu. 30 sekunder. Vet du vad ska jag sa? Den här jävla vägvisaren, han var så långsam så jag fick så vänta. Ja, var det du eller? Jag körde inte vandring bakom. Ja, precis. Oskar, jag har precis bevittnat två änder som förgrep sig på varandra. Det var ytterst obehagligt. Men annars var det ett väldigt trevligt varv och tjata med kung Oskar. Han tror han ska vinna det här varvet. Vad länge kom förra året? Vad blir det i år då? Jag vet inte 17 om det blir mer, alltså det är lite varmt. Sex, ska du satsa på? Jag satsar på 6. Ja, det är bra. Man får eller 7. 7, ja men det är bra. För då blir det... jag övermanen. 7 får det då. Vi får se om det håller. Nu blåser de. Någon minut på. I tredje loopen. Sen blir det käk. Ett varv till klarat. Bra Marie, bra Helene, bra nu. Fick du någon annan variant eller? Jag fick den här lyx... Precis, den som vinner varvet får den bästa. Fan, nu sprang de med tempo i höst. Vad fick du ut för någon då? Var det... lite lasagne. Men sån fick inte jag. Fick inte det? Ja, någon annan. Det känns bra. Ja, det är klart. Jag sovar lite också på det. Mått är sovklockan. Sista varvet utan pannlampa nu. Så långt på att gå ner. Så nu har vi, fan det är 44 minuter igen. Det går inte mycket långsammare ändå. Nej, det gör inte det. Det är svårt att komma över de där 45. Ja, vi har inte lyckats med det igen. Det är sant. Det är min tips till er. Om man vill ha för länge och sitter stilla och sådär. Kroppen tror att man ska ju gå och vila. Johan har lite edge här. Han kan fan somna på 5 sekunder. Men jag kan springa och sova samtidigt så jag är ännu mer edge. Några fina blåser än eller? Ja, det börjar komma lite gött här. Ja. Alla, jag tror inte det blir så mörkt så vi behöver pannlappa på det här vannet. Vad gör ni? Det är typ den sista mannen ger upp. Vi får komma och springa här till en lång kväll. Va? Filmar ni live? Filmar ja, det är live. Facebook. Ja, nu kör vi. Nej. Diabetiker eller? Ja. Det också. Ja. Hur går det att springa då? Det går bra. Ja, det gör det. Ja, men härligt. Det tror jag i alla fall. Ja. Jag kör utan insulin då. Helt. Helt utan insulin? Ja.
Det går, även om man har diabetes, helt klart. Ja, det är absolut. Ja, det är gött. Fan, det är bara så. Gjorde något sån här megalopp. Megafrån-grej. De cyklade en mountainbike. Paddlade kajak. Skädliga duvor. Okej. Och vad man kan göra. Sittet inställt på 12 då i alla fall. Minst. Ja, det är grymt. Jävlar utmana. Vad är distansrekordet då? Ja, det har ju dem 11. Ja, bara men då är det grymt ju. Ja. Det är det det handlar om. Verkligen. 10 plus varv till. Ja, okej. Men ja, det var kul att ta sig dit. Men satsa på en bra upplevelse, lite nattlöpning kanske. Ja, det är det. Den upplevelsen hittills har ju varit rätt fantastisk. Vad sa du? Ja, men det är rätt rätt med 45 minuter. Ja, ja, det är det. Det ser bra ut. Ja, det är starkt. Stabilt. Ja, fy fan. Det är grymt. Ja, det är det. Femte varvet nu då, va? Ja, precis. Hur många varv ska man börja springa liksom? Odefinierat, ja. Nej, jag vet. Hur många varv tycker du själv? Hur många ska du springa, Marcus? Ja, det beror på tvåan hur många jag springer. Ja, ja, ja. Hej! Jag vet inte riktigt varför, men jag har brassat på lite mer här nu. Kanske bryta tristessen, tror jag. Det blir tråkigt att köra samma sak hela tiden. Nu springer jag helt själv. Och bara njuter. Huset här är solnedgång och kväll här ifrån. Kommer han på ett pärlband upp här. Nu ska ni ut på varv 8. Varv 8, det är svårt att hålla kollen. Ja, jag har tentat den för länge sedan. Ja, det tror jag att det är någon som håller koll. Ja. Vi bara springer och springer. Det är ja, nu är det bara ultralöpare kvar. Ja. Och de som kommer i mål är också ultralöpare. Ja, men hur många är det som har droppat av nu? Det är ändå en... Jag vet inte hur många som stycken nu, men det kanske blir 5-6 stycken nu för det var, tror jag. Och hur många har stycket innan då? Det är inte så bedrövligt många. Vi hade 69 ut på förra varvet. Ja. Av 83 startade. Men det är, man har ju sprungit 8 timmar nu ändå. Så. Ja, precis. Det har man ju faktiskt gjort. Ja. Så det känns väl ungefär som att man har sprungit 8 timmar kanske. Ja, ungefär så. Jag bytte skor förut. Det var lite som att få nya ben. Ja, men jag har suttit på med de där karbondagarna liksom, det, jag förstår ju att det är fusk. Får man ens ha dem? Nej, jag tror inte det. Du får ringa din kompis där och kolla. Ett starkt gäng som gör sig redo nu för nionde loopen. Det tycker jag. Tycker fältet ser strålande ut. Ja, senast tyckte jag att det såg ganska tomt ut. Hur många tror du minuter har? Till start? Det var 60. De dyker upp här. 60 stycken var det på förra varvet. Så det, ja, det är några. Ja, jag tycker det ser ut att vara fler sista faktiskt. Sista halvminuten så kommer det många upp. Ja, jag tror de har ökat. Ja, jag tror de har ökat att det är fler. Ja, jag tror det. Det kommer till några fler. Här kommer de allihopa. Grymt. Min hjärna är inte inställd på en biljett. Jag tror att det kommer att gå. Nej, men du får programmera in det. Så är det. Börja in sig skärmar. Oskar, han är övertygad. Underbart. Det är fantastiskt. Är det nu? Fan, jag är så taggad så jag vet inte riktigt. Jag vet inte om man ska ta pendeln. Men du ser fräsch ut så här. Sa du? Jag har tagit så mycket koffein nu så att jag är helt... Alltså? Nej. Han som har ju med honungar. Jag filmar era lätta, fina löpsteg. Men då får du ju satt in för det. Ja, det ser grymt ut. Tänk vad nej, jag är en jävla trött. Det är bättre än att det var. Sen när du kommer i mål 12:e varvet eller något, då kan du bara bli nöjd. Jag känner mig jättenöjd nu. Ja, det är klart. Det är första backgraden. All right.
Det känns bra. Ja. Men vi får se hur det går idag när det blir så varmt. Ja. Om det... Ta ett varv i taget. Ja. Så det är ingen idé att sätta upp någon gräns liksom innan. Då begränsar man sig bara. Ja, tänk på ändligheten. Ja, precis. Det finns inget stopp. Nej, precis. 3:30. Ja, det var så. Ett varv till. Ett varv till. Ny dag, nya möjligheter. Jajamän. Solen går upp. Ja, solen går upp och det är nytt varv snart också. Härligt. Har du haft några co-encounters egentligen? Nej, det var dåligt med kor. Ja. Bra gäng kvar. Och nu har vi påbörjat andra loopen kring Sävån. 12:e varvet. Snart, det är snart mat igen. 12 varv sprungna. På. Är det? Det är ganska nice ändå. Ja, men det är ju helt fantastiskt. Ner för ett par kusson. Ja. Längdrekord. Yes! Grymt. Hur långt har du sprungit nu då? Ja, men nu är det 50 miles. Ja. 12. Grymt. Folk bara får ont nu liksom. Det börjar kännas. Väldigt bra. Aha, nu kommer in där. Ja, klarar sig. Ett varv till nu då. Ett varv till. Och så sen ett varv till. Nej, alltså, det blir ett. Hur många har vi kvar nu då? Ungefär. Ja, just nu vi är 8, men nu är 37. Grymt. Härligt! Ja, det är så härligt. Så glad. Ja, vad bra. Grattis! Ja, tack. Vinnar ni? Ja. Här kommer Johan tyvärr, han hann inte. Aj, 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 vad bra. Man får njuta av den fina naturen. Ja, verkligen. Det är lite svårt att njuta nu. Det är sista backen på 14:e. Loppen och det känns bra typ hela tiden. Den sista varvet nu har varit jävligt jobbigt alltså. Nu börjar ta ut sin rätt. Det är nu det man får visa om man vill eller inte. Ja, nu var ni inte på er vakt här va? Ja, man får vara med lite. Vad har du för indiepop i lurarna nu då? Jaha, ja. Det är så det är. Ja. Jag tror det var att lyssna lite på popcykel eller något. Det var bra magar. Ja. Snyggt. Så förra varvet var ju riktigt dåligt. 15:e började strålande. Kände mig riktigt bra. Sen var det någon som frågade om Odde och då fick jag akut illamående. Nu har jag gått sista biten. Men ja, det går att vända om det också. Ja, det är fortfarande misär i ultravärlden här. Och råkar prutta på Liselott. Ja, det ska fan inte vara lätt att springa ultra här. Ja. Men nu var vi 16:e varvet här. Jag vill bara förtydliga lite så det inte blir några spekulationer här, men de flesta är pruttare. Faktiskt. Smygpruttare skulle jag säga. Jag står i alla fall för det. Så att, ja, jag skäms inte. Ja, men att jag är mentalt svag. Är det så? Nej, verkligen inte. Du är ju stenhård.
Hårdare än granit. Men det går lite för fort för att jag ska orka. Fler var. Riktigt hårda killarna. Jag tror att jag är med de hårda killarna här då. Alltså. Hur känns det? Ja. Jag är fan helt knäckt. Vad är din kompis då? Ha? Alltså är det du? Du ser längdrekord. Du är inte bra. Det är bara ett varv kvar nu. Är det? Bara ett varv kvar. Nu börjar det bli riktigt, riktigt varmt. Och jag kommer vika ner mig efter det här. Det går inte. Det är värdelöst. Det är nu det börjar egentligen. Publiken börjar komma hit lite så här. Jag är helt överkokt nu. Så det blir att kliva av. Kolla det är stolthet eller? Ja, men precis. Han måste vara det, va? Man fattar. Oskar, visa vem som är äldst. Gammal är äldst, visa vem som bestämmer. Niklas, du satt inte i sig. Kör hårt nu. Ändå en grym dag till ända. Det var riktigt kul att komma hit igen och springa. Jag känner mig i och för sig inte speciellt bra här i slutet, men ja, nu har jag vilat lite så det är helt okej. Men det var kul att se alla som utmanade sig själva och slog egna personliga rekord. Och sen blir det kanonkul att se avslutningen här också. Vem som ska ta hem det, för det var rätt många starka killar och tjejer kvar här. Hur var loppet då? Det var jätteroligt fram till... Så du låg längst fram hela tiden? Ja, jag försökte ligga kvar här. Alltså. Ja, jag försökte, fram till varv 17 var det väldigt bra. Mm. Sen pajade vänsterlåret. Mm. Och varv 18 då var det bara att ta sig runt. Det gick snabbt, det gick inte springa. Ja, det gick inte springa på det. Jag sprang en backyard och hade 14 innan och blev 18. Jag trodde inte det skulle bli så pass bra. Ni kutade på som så pass. Men det hade säkert hållit ännu längre om ni höll igen. Ja, alltså både magen och huvudet och orken är inga problem alls. Det är en också här. Första man in på 19 varvet. Fan, ni gett upp grabbar. Man, alla gåbackar till trots. Gammal är helst, vet du. Andreas. Är ganska stolt över honom, eller? Han är grym. Hejar du mycket och så då, eller? Ja. Ja, det är lite kul att se. Nu kommer pappa till. Ja. Du får heja. Snyggt. Han är stabil. Ja, nu är det så. Men nu börjar det kunna... Hur många är det som är kvar nu då? Sju. Härligt. Ja. Ser stabilt ut. Ja, nu är det bara. Nu ser jag upp för 20:e varvet. Sebastian, hur känns det nu då? Känns jättebra. Ja, vad skönt. Jag är pigg. Ja, men du ser väldigt pigg ut. Fräsch. Ja. Det är som att man inte har sprungit. Men du tror väl inte på mig. Ja. Stenemo, Rasmus. Rasmus Stenemo, hur känns det? Ja, det känns väl bra. Ja, du ser stark ut. Alla ser starka ut. Hur många är ni kvar nu? Massor. Ja. Så många. Kollered stolthet. Ja, lycka till allihopa nu. Ja, tack, tack. Sju, ja men Lerum är med också. Ja, men då är det ju samma. Samma gäng. Räknar aldrig bort Lerum. Bra jobbat. Tack. Ja, men du, det blev ett bra träningspass. Ja. Ska vi... Man får sluta på topp. Ja, man får sluta på topp lite grann då. Man vill inte pina sig för mycket. Det blir ju... Träningen blir lidande flera veckor framöver. Vi har Sebastian här. Han har sprungit nu i 19 timmar. Men nu har jag fått nog. Nu räcker det. En av många som inte kom i mål.
Men grattis till 19 varv. Mycket bra jobbat Sebastian. Ja. Ni är grymma! Kör ni sen ryker eller inte? Lagom är bäst. Ja, men du har gjort det. Imponerat av det hela dagen. Det har varit grym. Woo!